När ett hem för en själ, så som din egen och andra människors kroppar. Du får bara inte tänka på den så som fast eller tung eller stark. Du ska tänka att den är som en bild som du sett i en spegel. Och försöka inbilla dig att den stigit fram ur glaset och kan tala och se och röra sig. Det var vackert. Åh, gud, vad du skrämde mig. Det var inte meningen. Vem har sagt det där? Ja, men det är ju du, va? Ja, men alltså, vad har jag gjort? Alltså, kära barn, du har inget gjort, men jag har gjort ett misstag. Jag ångrar mig. Vi ses imorgon. Jaha, varför det? Jo, vi ställer in, kan man säga. Ett tag blev jag lite spontan, det var dumt. Jag kanske blev lite spontan ikväll. Jag blir lite osäker. Jag tycker kanske att vi ska gå, vi också. Ska jag gå och köra ut mig? Nej, du missförstod. Det kändes kanske inte så bra som jag tänkte, spontant.